Skönt att äntligen få umgås på riktigt. Ja, verkligen. Vi umgås ju så mycket just nu. Alltså, kan du inte vara lite social? Vi umgås ju. Ja, alltså, det här är ju gått för långt. Han umgås ju bara med mobilen. Ja, men jag vet, och det är så varje gång man ska umgås med. Ja, ska vi ta och bege oss, eller? Mm, men vi ses ju ikväll på spelkvällen. Ja, precis. Hej då, Jan-Ove. Ja, vi ses sen. Shit! Då har jag nästan en full steg igen, Ove. Jaha. Okej. Okay. Ja, vad sätter du dig på? Vad passar bäst? Ja, men sätt dig på chans då. Alltså, ska jag göra det i natt? Mm. Jan-Ove? Mobilen. Vad är det med den? Borta. Men det var väl lika bra? Kanin! Vadå kanin? Kaninöron. Men skärp dig! Nu ringer jag hjälp. Hej Jan-Ove och välkommen hit. Det är din vän Kristina som har rekommenderat dig att komma hit. Hon tycker att du har ett lite onaturligt förhållande till din mobiltelefon. Vad är det som är så roligt? Vad skrattar du åt? Miau! Miau! Hallå! Kom tillbaka till verkligheten! Jag har faktiskt kommit på en ny diagnos. Du är snappoman. Jag kommer att skriva här ett intyg och skicka till ett behandlingshem.